Som igår, det var en av hästarna där som hette Sturida på. Den var så jäkla hungrig, så han började käka panelen i huset. Den bara knakade och bröt av vita. Ja, farfar. Det är mitt fram. Farfar. Bra. Bra, Edna. Farfar. Vad är det här? Vad gör jag ordet här? Här är resten av banan. Tage, kom. Kom, Tage. Nu är det fruktsallad. Tårna på smörkniv. Vad fick du där då? Äpple? Ett halvt äpple. Ta den istället. Tack, varsågod. Tack. Va? Hur lyckas man då? Jag har ätit upp halva den här redan. Fick du upp boken? Det är fler som vill handla med. Ännu mer. Bengtsson, Kristina ska jobba idag. Oj. Vad händer när man är öppen? Sönda, riktig snårjobb. Det här jag sa, det var ingen vidare. Vi kör här på golvet, Tage. Kör på golvet. Ja, på golvet. Det var fint. Jag får farfar. Åh. Sätt den där. Sätt den på farfars hand. Mormor. Okej. Eller på bilen. Bilen kanske. Perfekt. Bra. Jag ser målet. Med då vet du vad pennan är.